Och 11 stycken ekipage som är samlade bakom startbilen. Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet till V4-ans tredje avdelning. Invändigt försöker ett return ticket att försvara ledningen, utmanad av 2 Gitti och 4 Fairytale Road. Nummer 1 return ticket leder via tredje spår 4 Fairytale Road, som tas upp först i andra spår. Favoriten 2 Gitti just nu i rygg på ledaren nummer 9 Catch It. Ledarskifte ur den första kurvan. Nummer 2 Gitti tar över från ett return ticket. Vi kommer och passerar 500 meter med 2 Gitti i ledningen, halvvarvet på 11,6. Lägger ner först i andra spår nummer 5 Hertig Roll, som bakom sig 3 Limited Edition i andra utvändigt, tredje utvändigt för 10 Replay Kronos. Fjärde utvändigt i kön 11 Elston Hall, femte utvändigt 12 Lajo Sella. Tittar vi på innerspår så har vi tredje invändigt nummer 9 Catch It, fjärde invändigt för 4 Fairytale Road, femte invändigt 6 Victorious Pine, sjätte invändigt nummer 7 Nevajo Eck. Strax passering 1000 meter med favoriten 2 Gitti i ledningen. Då attackerar 10 Replay Kronos i tredje spår, varvet på kilometertiden 15,9. Nummer 2 Gitti i ledningen när vi går in i slutsvängen. Fortsatt via tredje spår 10 Replay Kronos, har de gett sig som tvåa i tredje spår 11 Elston Hall. Vi har dem i slutsvängen, är mindre än 400 meter kvar med nummer 2 Gitti ledningen, full rygg av ett return ticket. Fortsatt i tredje spår 10 Replay Kronos via fjärde spår 11 Elston Hall. Det är 2 Gitti som leder med 200 meter kvar. Nummer 1 return ticket har fått luckan, kommer upp på utsidan och kopplar ett litet grepp i andra spåren vid 100 meter till linjen. Det är grepp för ett return ticket på invändiga 2 Gitti. Vi får return ticket. Joel Urberg vinner. Resultat lopp 4 V4-3 Förenade Bils lärlingsungdomsserie omgång 4. Här segrade nummer 1 return ticket och Joel Urberg. 2 blev nummer 2 Gitti Mats H. Nilsen. 3 blev 11 Elston Hall Linus Svensson. Ordningsföljd 1, 2, 11. Segrande return ticket är uppfödd av Menhammar Stuteri AB Ekerö, ägd av travtränare Bo Falsig AB med flera, tränade av Bo Falsig och körd av Joel Urberg. Vi hälsar kretsen kring return ticket välkomna fram för prisutdelningen i vinnarcirkeln. Prisutdelare från Förenade Bil är Claes Brinkby. Varsågoda. Jag springer från Förenade Bil, brukar ge en bra analys om loppet. Vad säger du om det här? Detta var faktiskt en väldigt, väldigt rolig seger. För det var lite grann som jag pratade om innan. Hästan var kusken i vaken.
favorit. Han kommer dansken, så dansken tränar den här som de svenska tror. Det är väldigt kul för stallet och kul för alla inblandade. Det är nästan på körningstid. Och det gjorde Uber som går upp mellan cirkeln och han analyserar framåt. Har nu det plus 8, 20 poäng i 300 bits där. Gratulerar! Tack! Vilket tänkte du här då? Jag tänkte en del att du har mig då. Hur mycket kör du från start och vad var ditt syfte? Jag håller lite fem och två mål i första tändsläppar givetvis och jag kör en del. Men det är en jättemycket ut, men väldigt bra. Så du körde liksom för att få rygg på tvåan kan man säga? Ja. Hur kände du dig på tvåan? Stängt in så, eller stängt en del, men inte så klokt. Nej, faktiskt inte så. Vad gör du till en bättre kusk under 2015 än du var tidigare? Ja, om man kör fina hästar så gör jag alltid mycket extra. Är du tacksam för att du har uppfattning? Jättetack, tack. Allt tack så mycket. Joel Uber hyllar Bo Falsing, han som tränar Return Ticket som vinner Fredare Bins Läringsson Kondomserie omgång 4. Alldeles strax är det V86 tips här med Emil Persson. Segregering lopp 4, V4-3. Renade Bils lärlingsungdomsserie omgång 4. Här kommer vinnaren Return Ticket. Tränaren Bo Falsing körd av Joel Urberg. Spelsiffror lopp 4.